Men nu ska vi prata om radarstödd bombning. Läge RR på jaktattackväljaren. Och här finns det två moder också, som på de andra. Dels läge ANF och dels läge NAV. Och i läge ANF, då använder vi radarn som hjälp för att fälla bomberna på målet. I läge NAV, då använder vi inte radarn trots att moden heter radar, utan då använder vi bara navigationssystemet. Och det innebär ju att om vi har ett navigationssystem som har en avdrift på 100 meter, så kommer vi också missa med 100 meter. Jag gillar den där. Möjligt med bromsade och obromsade bomber. Obromsat dock ej tillåtet. Det är möjligt men ej tillåtet. Ja, precis. Och vi kommer nog, jag tror vi kommer köra med obromsade bomber faktiskt. Så för, ni får väl säga till om det plonkar i plåten. Men navfällning har också en liten extra undermode, nämligen tossbombning. Och om vi ska prata om precision, så är tossbombning den moden med absolut lägst precision. Även om man får bomber på målet, så är liksom spridningen ungefär som om man har ett hagelbössa som är kapad liksom jäms med framkanten på patronen. De träffar överallt bomberna. Ja, precis, uppåt och sen springer man därifrån innan de ramlar på en. Så här har vi då, ja, tillgängligt med utan bromsfallskärm. Man har ju dock valt att inte tillåta det med obromsat på grund av risk för eget flygplan. Kan användas vid dålig eller ingen sikt. Alltså mitt i natten, dimma, regn, whatever. Vi kommer inte se målet annat än som eko på radarn möjligen, eller att någon har talat om att det finns ett mål där som vi inte ser. Det kan ju vara till exempel en, jag vet inte om ni har läst boken Flight of the Intruder någon gång. Nej. Men där pratar de väldigt mycket om bombing suspected truck parkings in the jungle. De åker och bombar platser. De använder navsystemet då för att bomba en brytpunkt där det enligt uppgift ska finnas en lastbilsparkering för Ho Chi Minh-leden. Eller någon så här logistikupplag eller någonting sånt där, va? Och de gör det dag ut och dag in. De har ingen aning om de träffar någonting. De flyger genom samnätverket dag ut och dag in och så bombar de punkter i djungeln. Det är den här bra till. Och så här säger manualen då om radarfällning. Målläget bestäms med hjälp av radarpresentation på CI. Föraren definierar med samma hjälp målavstånd. Fällningspulser lämnas av datorn då fällvillkoret uppfyllt. Så att datorn har ju koll på om vi har bromsat eller obromsat och vad den har för ballistiska egenskaper. Flygplanet vet hur högt vi är och kan därför räkna ut hur bomberna kommer att falla och fick en sträcka innan mål vi kommer behöva fälla bomberna. Men vi talar om vad vi talar om för flygplanet är när vi med hjälp av radarn så definierar vi målavståndet 3 kilometer, för det kommer vi se på våran radar. Navfällning, målläget definieras med i datorn inmatade målkoordinater på aktuell målbrytpunkt. Fällpulsen lämnas av datorn och fällvillkoret är uppfyllt varvid navigeringssystemets data används. Och det då definierar flygplanet, liksom navigationssystemet, avstånd till målet. Och så talar flygplanet om för oss när vi kan hålla in avtryckaren och sen så fäller flygplanet när avståndet är precis rätt själv. Men vi börjar med radarfällning. Och jaktattackväljaren ska vara i läge RR. Skedesväljare i ANF. Vi måste ju självklart ha radarn aktiv. Och ni vet, man kan ju ha en sån här tårtbitsradar som är här, och så kan man ju ha den här PPI-fyrkantiga bilden. I båda fall så finns det en linje som visar
bombavståndet. Jag har bara gjort den här tårtbitsradarn som illustration, men om ni vill använda den andra så går det naturligtvis självklart bra. Vi måste ha naturligtvis aktuell QFE och SI till LD. Och så här ser det då ut. Först flyger vi mot målet som vanligt på låg höjd i navläget. Och har lagt matat in satt SI på LD och vi har QFE. Och så på radarn så ser vi förhoppningsvis målet rakt framför oss. Vi slår över till ANF. Flyg kommenderad höjd, säkerhetsavstånd. Kommer ni ihåg vi pratade om det förra gången? Säkerhetshöjd. Ja. Jag har lagt in rutan här som påminner sig igen. Så att för obromsad sprängbomb så är det 200, 400 och 600 meter. Och vi ser det på de här stolparna här. När det ser ut så här, då har vi för låg höjd. Så måste vi flyga upp tills stolparna ligger på horisonten på det här sättet. I det här fallet så var det 200 meter som säkerhetshöjd. Är det det du har ställt in också eller? Jag har för mig att jag har ställt in 200. Eller, det har du gjort sist i alla fall. Ja, jag har för mig att jag har ställt det på litet. Sen kommer jag inte ihåg om vi har bromsade eller obromsade bomber. Har vi obromsade så är det 200. Har vi bromsade så är det någonstans jag säger 130. Mm. Och grejen är att vi kommer inte kolla så jävla mycket, åtminstone jag gör ju inte det när jag flyger. Jag kollar inte så jävla mycket på HUD:en, utan jag flyger ju mest på radarn. Får ju se till att man har, liksom, håller maskinen vågrätt och rakt mot målet. Så ser ni den här lilla linjen här. Den kommer fram när jag väljer ANF. Om jag inte har valt ANF, då ser jag inte den här linjen. Men så fort jag slår över till ANF så visas den här lilla linjen, och den är alltså visar alltså avståndet 3 kilometer från flygplanet. Så när målet kommer fram till 3 kilometers punkten, då håller vi in avtryckaren. Och sen så kommer head-up displayen informera som vanligt om att det är 2 sekunder till fällning och så vidare. Men vi håller in avtryckaren hela tiden tills dess att lampan för last lyser. Så den kommer inte fälla bomberna när vi är här, utan den kommer fälla bomberna någonstans här. Det vill säga förmodligen när den är några 100 meter kvar. Och när lampan för last lyser så är vi klara. Då kan vi göra undan manövrar och slå över till nav och gå vidare till nästa brytpunkt. Och jag har gjort en liten övningsbana för det också. Och vi kommer starta i luften. Flyga in mot B1. Vi kommer att flyga det här uppdraget kommer vi flyga även för de andra bombmoderna. Så att, och vi har obegränsat med bränsle här, så det behöver vi inte bry oss om. Men B1 ligger på spetsen på den här lilla ön här. Det kan vara bra att veta. Sen kommer vi flyga ner mot M2. Och i det här fallet så består målet av en gruppering med lastbilar som är oförstörbara för att du ska kunna se på TacView bättre sen vad vi träffar. Och de är vid ena banänden av de här korsade banorna. Och sen när vi har bombat så vänder vi upp mot B3 för att sen gå in mot B1 och runda B1 och så gå in igen. Och jag tänker mig att vi kan köra kanske 1 eller 2 anfall per man innan vi går vidare med nästa. Vad tror ni om det? Låt och lovarna. Ja, absolut. Nu vet jag inte hur nära vi kommer vara när vi startar. Vi får försöka ge varandra lite separation så vi inte flyger in i varandras bomber. Och läge nav på väljaren. Läge ANF när du ska komma fram. Och hjälp, okay. Jag är ju högt upp som en galning. Någon vill tydligen att det fäller bomber på vederbörande. Varför vill vederbörande ha bomber i huvudet? Och varför hittar jag inte... Kör du gå mot B2? Shit, nu går man mot mål till jag. Får jag följa?
Varför kan man bara se flamman på eftervägen kan man på andras plan? Alltså att den sticker ut. Entry team, additional operators have just arrived. Kör upp på väg in. Bomba fälla. Alltså jag får ingen sån där liten banan. Träff. Nedräkning pågår. Håll undan. Du får zooma in på 15 så syns den bättre vision. Den är längst ner i jättelång. Bomber fällda. Bomber iväg! Min radar slocknar när jag går på anfall. Då har du kanske inte RR i då? Ah, bra tack. Lite sena träffar. Har du rätt inställning på din höjdmätare, shooter? Oklart. Det hade man inte gjort. Men... Vad var QFIN? Där kom någon snabbt åt andra hållet. Nej. Det var jag. Där kom någon snabbt åt samma håll. Det kan också vara jag om det är mot hudden. Okej, okay, så du flyger alltså väldigt snabbt åt två olika håll. Det känns inte riktigt som du tar åt dig vad den här övningen handlar om. Kan du bestämma dig åt vilket håll du ska åka fort? Sen åker du åt det hållet, okej? Okay? Det fanns en anledning till att jag ville att man skulle åka mot brytpunkt 3 när man gick mot brytpunkt 1 igen. Skippa mot brytpunkt 1. Hjälp. Flög nästan in i staden. Fortfarande sent, men inte lika sent som tidigare, så någon förbättring har skett i alla fall. Det fungerade uppenbarligen bättre i hög fart. Okej, då ska jag testa det. Jag gick in på zon 2, så. Ja, alltså någonstans mellan Mach 08 och Mach 09 funkar ju liksom bra. Inte Mach 8 dock. Det funkar inte bra alls. Nej. Ja, vänta. Vad står det? Jag blir imponerad. Kan vi detta, eller? Ja, får jag komma in och vända till? Jajamän. Jag får träna många gånger till. På det här uppdraget. Ni vill, jag skulle kunna göra allt det här korrekt. Finns detta uppdraget som de andra? Jag kan dela det. Gärna. Jag känner mig också lagom med det här. Precisionen kan jag öva på egen tubanhand. Jag kan visa en video sen. Jag spelade in en massa videos till... rätt också, men som jag glömt att visa. Hade vi någon till vapensystem att tänka på idag?